2. Daydream Rapida, Då runda någon längd före 6 Wonderboy, hästarna är mitt i sista kurvan. Där bakom finns 3 Rex Lane, 4 Lightman O. Nummer 2. Daydream Rapida, längden före 6 Wonderboy. Där bakom 3 Rex Lane och nummer 4 Lightman O. Då kommer angrepp från nummer 5 Flirting Girl. Två Daydream Rapida, sex Wonderboy, längre ut fem Flirting Girl. Två Daydream Rapida, har allt någon längd före uh, nummer sex Wonderboy, längre ut försöker fem Flirting Girl. Nummer två Daydream Rapida! Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Den startbilen Fältet, nummer 2 Daydream Rapida öppnar bra. Före nummer 3 Lane, utifrån nummer 6 Wonderboy. Där bakom finns ett Bubba 4 Lightman O. Sedan avslutar nummer 5 Flirting Girl. Nummer två, Daydream Rapida leder 3 Rex Lane i rygg. Första häst i andra spår eh, favoriten sex, Wonderboy. Tredje par invändigt bubbade gator med fyra Lightman O på utsidan och där bakom avslutar nummer fem, Flirting Girl. Med två Daydream Rapida i ledning kommer vi upp till 500 meter efter en 11,6. Leden hästarna strax börjar sista varvet med 3 Rex Lane i rygg och sex Wonderboy som första häst i andra spår. Där bakom i andra spår finns 4 lightman O avslutar gör ett bubbade gatu och nummer 5 flirting girl. 850 meter kvar. 2 daydream Rapida 6 Wonderboy. Före tre Rexlane fyra lightman O sedan ett bubbade gatu och fem flirting girl. 2 daydream Rapida 6 Wonderboy på väg upp till 1000 meter som då har öppnats efter en 13. Där bakom 3 Rex Lane 4 Lightman O. I sin rygg har Lightman O, 5 Flirting Girl och invändigt där nummer 1 Bubba Degato. 2 Daydream Rapida. Då runda någon längd före 6 Wonderboy. Hästarna är mitt i sista kurvan. Där bakom finns 3 Rex Lane 4 Lightman O. Nummer 2 Daydream Rapida. Längden före 6 Wonderboy. Där bakom 3 Rex Lane och nummer 4 Lightman O. Då kommer angrepp från nummer 5 Flirting Girl. 2. Daydream Rapida 6. Wonderboy Längre ut 5. Flirting Girl 2. Daydream Rapida Har allt någon längd före uh, nummer 6. Wonderboy Längre ut försöker 5. Flirting Girl Nummer 2. Daydream Rapida